Vem skulle jag rekommendera? Jag skulle rekommendera alla killar och tjejer som vill göra något kreativt, som inte riktigt vet vad de vill göra, men känner att de måste få ut det. Jag tycker att de som vill mer utav livet, de som har drömmar och förväntningar om att få lov att lyckas inom de kreativa yrkena, att de ska göra det. Är det sen programmering eller det är mer att visualisera och illustrera, båda två kan plugga detta. Man får lära sig rätt mycket inom all design, så det är mest vad man tycker är roligt. Vissa tycker speldesign är rätt roligt och andra är mer webbaserat och inredning. Man får hoppa rakt ut i det och börja rita. Och inte bara det att man får designa från början, utan man får också testa det man gör. Så att jag får göra en hemsida och sen får jag testa den och sen får jag beskriva dels hur det har funkat hur jag tänkt när jag har designat. Och hur man gör när man designar. Men också hur det fungerar när jag väl släpper ut den i verkligheten och testar den på någon. Man får tänka kreativt. Man tar fram sina egna idéer och sina egna tankar. Vi är ute på praktik. Då man får känna på hur det är att arbeta och vara ute i arbetslivet. Och förhoppningsvis kunna knyta lite kontakter. För oss betyder det att vi kan lära något för den viden som den studerande har. Och det kan vara faglig viden, det kan vara praktisk viden. Och så kan personen, studerande, kan ju så också bidra med assistanse till vad vi laver i huset. Och det är ju sådan sett hela idén med praktiken eller VFU'en. Det är att de kan lära hands on, vad är det vi laver? Vad är det för några utfordringar, spörsmål vi möter? Hur hanterar vi dem? Här på Snitka Group så gör vi användartest. Vi testar hemsidor väldigt mycket. Men vi testar också prototyper av alla möjliga digitala prototyper och även några icke-digitala faktiskt. Min första praktik så var jag nervös hela praktiken, tror jag. Och det var verkligen svårt att göra något. Jag satt där och kämpade liksom hemma och tyckte det var läskigt. Men här var det. Jag kom hit och sen så satte vi igång och så såg jag test och så kunde ju inte jag låta bli, för jag hade ju en massa åsikter och säga ja. Ja, det var ju så mycket tankar som kom igång och Thomas, han är supercool och säger ja, men skriv ner dem och skicka dem. Och det slutade med att jag faktiskt har skrivit en del av rapporten till kund. Och det är skithäftigt, jag kan, det funkar. Jag kan ta det jag lärt mig i skolan och ta mig hit, ut i verkligheten, och det fungerar. Det är kul, det tar jag med mig. Det är bara, kom hit med framtiden. Jag är redo liksom.